I underkanten på den bild som fungerar som en sorts blogghuvud på min videoblogg på wordpress.com så finns det en menyrad. En punkt i den menyraden är 6 teser. Jag ska göra ett försök här att i denna form lägga ut texten kring tes nummer 2 som jag kallar ansvarighetstesen. Och nu kommer jag använda stöd och papper här för det. Ansvarighetstesen lyder så här. Ett ansvarigt förhållande till samvetets, hjärtats och sanningens röster är av avgörande betydelse för att en grundupplevelse av självrespekt, mening, hemhörighet i tillvaron ska kunna utvecklas och fördjupas i våra liv. I detta ingår att erkänna våra nederlag och vår skuld när vi har svikit dessa inre krav och inte fly från den smärta det innebär. Det är själva tesen i komprimerad form. Och nu ska jag ge en mycket kort sammanfattande introduktion till den. Redan under de tidiga tonåren började jag ana att mitt liv på avgörande sätt var beroende av i vilken utsträckning jag ärligt försökte vara trogen mot vad jag långt senare kom att kalla samvetets, hjärtats och sanningens röster inom mig. Detta har så småningom utvecklats till en övertygelse om att vårt förhållande till dessa inre röster, inom citationstecken, i termer av ansvar eller flykt, är av grundläggande betydelse för vårt djupaste väl och ve som människor. Vad som här kallas ansvarighetens hållning kan sammanfattas på följande sätt. Om vi vill ha levande relationer till andra människor i kärlek, vänskap, gemenskap, vill leva i en grundstämning av självrespekt och värdighet, vill mogna och utvecklas, önskar ett fungerande demokratiskt samhälle, vill fördjupa en grundupplevelse av mening och hemhörighet i tillvaron, kommer vi inte undan att efter bästa förmåga försöka urskilja och bejaka vad som här kallas samvetets, hjärtats och sanningens röster. Det innebär att i liv och handling försöka följa det inre krav som dessa röster ibland med stor tydlighet formar. Centralt är också att stå kvar i ansvaret och de smärtsamma upplevelserna av skuld, feghet och nederlag som blir följden när vi sviker och kommer till korta i förhållande till dessa inre krav. Flyktens hållning innebär på olika sätt förneka och göra sig döv för dessa inre röster. När vi avvisar giltigheten i det krav det ställer på oss kommer känslor av meningslöshet, maktlöshet, främlingskap, tomhet och ödslighet obevekligt att breda ut sig i vår inre värld. Flyktens inneboende logik medför också en allt starkare tendens att på olika sätt försöka komma undan de obehagliga och plågsamma känslor som denna hållning ger upphov till. Det kan bli ett välanpassat och till synes lyckat liv, men där det strax under medvetandets yta finns dova och växande skikt av desperation och ångest som hotar att bryta igen. I denna livsbelägenhet blir ångesten ett uttryck för vår längtan efter autenticitet, mening, sanning. Flykten undan denna ångest blir en flykt undan livet. I sitt innersta vet eller anar varje människa att det är en tragedi att leva och dö i denna hållning.
det är att förlora och gå miste om livet. Därför finns det alltid en sida i oss, även när vi till synes oåterkalleligt har fastnat i flyktens hållning, som vill stanna upp och ställa oss ansikte mot ansikte med vår utsatta belägenhet. Med en bit av vår varelse vet vi att detta plågsamma uppstannande är nödvändigt för att vi ska kunna vinna livet åter. Beroende på hur rädda och bräckliga vi är, behöver vi olika mycket stöd och hjälp för att inte glida in i flyktens hållning, som är en väg med tilltagande inre mörker. Om en människa har fastnat i denna hållning kan hon behöva mycket av insiktsfullt och kärleksfullt stöd för att återinträda i ett öppet och bejakande förhållningssätt till samvetets, hjärtats och sanningens röster. För mig har det här utvecklats till en så stark personlig övertygelse att jag inte vet vad som skulle kunna ändra på det. Att det sedan ofta kan vara svårt och ibland förenat med ångest och intensiv inre kamp att försöka stå kvar i denna trohet, inte minst när vi utifrån olika sorters rädslor, begär och bundenhet har svikit, det är en annan sak. Detta, ansvarighetstesen, är någonting som jag menar man kan diskutera och argumentera mot utifrån sant och falskt. Vad talar för, vad talar emot? Och är det riktigt, är det sant, så gäller det oavsett om vi tror på Gud eller inte, om vi är kristna eller ateister. Om vi är judar eller muslimer eller hinduer eller buddhister. Det är liksom, det är frågan om någonting som gäller bortanför dessa kategorier. Man kan säga att det handlar om alltså grundläggande, är det sant, så har det sin grund i våra gemensamma grundläggande existensvillkor. Alltså, ja, vår gemensamma belägenhet som människor att göra. Så, ja, vad talar för, vad talar emot att ansvarighetstesen är giltig? Jag har en stark personlig övertygelse om att den är sann och att den har en, ja, universell giltighet. Men personlig övertygelse är aldrig något, så att säga, det är aldrig något kriterie för sanning. Okej. Okay.